God morgon. Det är lördag morgon. Klockan är hunnit bli 9:30. Vi har sovit länge idag. Ja. Och vet du vad som händer på lördagar? Vad? Bebisappen uppdaterar sig. Ska vi kolla på den? Ja. 101. Ja, 111 dagar kvar tills bebisen kommer. 111 dagar nu. Min bebis är nu lika stor som en kålrot. En kålrot? Ja. Så ser bebisen ut. Ja. Så tar du bebisen händer. Och så här liten i en bebisen fötter. De kan vara lika. De kan vara trående av två fötter. Ja. Man behöver just bära. Hur kan man annars ha inga? Ja, har man inga händer? Bebisen är ungefär 33 cm lång. Och väger ungefär 700 gram. Det är jättemycket. Det där ljusgröna. Så, med två och en femma. 25. Ja, 25 heter det. Och sen är det 35. Ja, det finns 35. Och 45. Fast när det är 45 så kommer bebisen inte vara med i magen längre, får vi hoppas. Då har den kommit ut. Ja. Och då har du blivit storebror. Ja. Vad tycker du om att gå upp och göra frukost? Ja. Gör det. Då drar vi då. Ja. Ja, vi får gå klä på oss, får vi gå. Ja. Det är verkligen så fint väder ute då. Himlen är helt blå. Det är nästan så det är vår ute, känns det så. Egentligen borde vi kanske gå ut och göra någonting. Fixat sig lite också, fixat frisyren idag. Ja, vad gör han nu? Han har redan på sig byxor idag. Ja, jag kan det. Annars är han kalsongmannen. Det här är en vlogg som är tänkt som en vecka 24 gravid uppdateringsvlogg. Så vi tänkte att vi skulle måla lite idag. Ja, är du redan i vecka 24? Mm-hmm. Jag ska hämta lite grejer så ska jag visa vad vi ska måla av idag. Ja! Ska vi se en tickningspåse? Vi har en tickningspåse på mig. Det är det första när vi var i vecka 13. Så i den där, då gör han en tummen upp. Ja. Och här är han låg på det senaste ultraljudet i vecka 20. Då låg han där. Kan man se här, han ligger med benen alldeles dubbelvikta där i magen. Så han ligger som en liten ostbåge ihopknycklad där. Eller räka också. Eller typ, för räka sitter ju så där. De åker ju så. Ni kanske har sett såna här bilder när de har målat av ultraljudbilderna. Ja, och så kanske sett om ni ers mamma har gått en liten program. Ja, man kan se bebisen. Ja, exakt. Om de har varit på ultraljud. Ja. Man kan prata med bebisen inne i. Då måste man ha sin mun och sen man säger något. Nej. Du brukar prata inom naveln, ja. Med magen, va? Ja. Och du säger, hej, det är Santi. Jag är din storebror. Ja. Så han ska känna igen dig. Ja.
faktiskt så att bebisar de kan känna igen rösterna från insidan. De ligger där inne i magen och så lyssnar de. Så lyssnar de på mammas hjärta och på alla ljud som låter inne i magen. Ja, det här tror jag. Så de lyssnar på brytarna. Nej. Lyssnar de också på rösterna utifrån. Så när du pratar genom naveln, då kommer han att känna igen den rösten. Så kommer han tänka så här, den rösten har jag hört förut. Då kanske han kommer känna sig trygg och lugn. Och det där är en snäll person. Och det där är min storebror. Tror du det? Vi ska ta fram lite grejer då. Jag tänkte att vi skulle måla med akvarell idag. Va? Det ser ut sådär här. Det är så här det ser ut typ. Nej, kolla. Typ benet. Det här är bara skiss, ska jag bara säga. För sen ska man färga kanterna och sånt där. Typ färger och sådana grejer. Varje lördag så byter jag egentligen vecka. Så när ni ser den här videon idag så har jag egentligen gått in i vecka 25. Men jag tänker att vi får ju prata om den veckan som har varit istället. Och den här veckan så har det väl inte hänt så mycket nytt egentligen. Han har hickat, han har börjat hicka lite mycket. Det är väl det största som jag känner, han känner att det är dum, dum, dum. Och Santi, du har ju också känt, eller du såg på utsidan av magen. Att han sparkar. Att han sparkar, ja. Ja, såhär. Nu ska jag börja. Och magen börjar bli jättestor och jättetung. Och jag har fått jättemycket ont i höfterna. Jag har fått jättemycket foglossning. Vet ni vad foglossning är för något? Nej. Vet du vad det är, Santi? Det är när man har en bebis i magen, då måste skelettet öppna sig så att bebisen ska få plats och göra sig bredare. Ah! Och då kan det göra lite ont, så jag har jätteont i höfterna. Ont i höfterna har jag haft. Det har börjat bli jättesvårt att sova. Det är jättesvårt. Ja. Jag hittade faktiskt ingenting i kylskåpet som vägde 700, men jag hittade 2 styckna tetrapack med kikärtor. Och det är ungefär 700 tillsammans. Så, ja, så här mycket ungefär väger bebisen i magen. Ja, så jag kan känna? Inte se när den går ut och visar. Oh my god. Den känns, det är inte tungt direkt. Alltså, man håller med en hand, det är ganska tungt. Men man ska inte hålla bebisen med en hand. Hallå, kan ni tänka att jag bär omkring på det hela tiden, det som väger så? Kolla så att det testar väl. Okej. Tänk att jag bär omkring på det där hela tiden extra i min mage. Stackars dig. Det är inte så konstigt att man får ont i ryggen och sånt, va? Ja, det är inte så konstigt. Men kanske kan bygga ett torn. Ja, kanske. Ja, nu är det så. Så ser den ut. Där är själva min. Där. Och det här är min. Vi måste ju visa magen också, eller hur Santi, på slutet? Man kan se den här. Den är tjock och stor. Så. Blir det inte mer än så? Kom. Tack för att ni tittar på den här videon. Ja. Och hoppas att ni vill fortsätta följa oss här på kanalen. Glöm inte att lämna en tumme upp om ni gillar den här videon. Och tryck gärna i ringklockan så missar ni ingen ny video. Så syns vi när vi... Ja. Så syns vi när vi... Syns ni? Så syns vi när vi syns. På tisdag kommer det en ny namnvideo här på kanalen. Ja. Annars så kommer det en ny vlogg nästa torsdag, är tanken. Ja. Så.
ny vlogg. Ja. Nästa vecka.